Programmet presenteras i samarbete med Strandbergs buss, 2-in-1, kontorsleverantören, FUAB, IT-majoren, Nordic Choice Hotel, Falkenbergs Sparbank, Roys Fönsterputs och Städ och Svenssons Fritidsmöbler. Jaha, då har man hamnat på Fredrik Nilssons plats. Målvakt, det känns väldigt spännande. Fredrik Nilssons sovrum, målvakt i Stafsinge IF. Och jag har en liten, vad ska man kalla det här, en liten räknare här som vi kanske ska säga vad det betyder. Och vi ska ta oss lite tillbaka i tiden. Vad symboliserar det här? Här är två kulor här och en kula. Ja, nu. Har du en aning? Nej, faktiskt inte. Som sagt, jag sa vi ska ta oss tillbaka i tiden lite. Det här är då slutresultatet när Stafsing gick upp i division 3 och mötte Skottfint i sista matchen. Två bollar i målet för Stafsinge och en släppte Fidde in i sin kasse. Vi ska gå bort till en mycket berömd tavla och titta lite på den. Vi kan gå dit direkt. Här har vi då tavlan som du skulle kunna kanske berätta lite bakgrunden till. Vem har du fått den här av? Ja, det var farsan som jag fick den här julklapp på. Som han lagt ner ett gediget arbete med. Han har samlat ihop lite information. Ja, både det ena och andra. Programblad, tidningsurklipp, lite kort som han själv har tagit. Så det är en jäkligt bra present. Det är nog den bästa jag fått. Ja. Ja. Och vad betyder det här då? Imorgon kan Stafsinge IF skriva historia. Ja, det var att vi aldrig varit i trean förut. Nej. Man kan säga att detta är en tavla i dubbel bemärkelse här. Man ser speciellt kort om man kollar det här. Med tvålen, den berömda tvålen. Det ser som att du ska ta bollen på ett väldigt konstigt vis. Inga tummar bakom bollen. Emil Oskarsson, han ser ut som att han har blivit skrämd. Att det är typ att det är Pelle Svanslös kanske i målet eller någonting där inne. Jag vet inte. Waffe, han ser ut som undrar vad du håller på med. Han vet att jag kommer ta den. Vad händer i där? I alla fall. Vad händer där? Nej, en dåres försvarstal. Ja. Så kan man ju säga. Situationen innan så gick jag ut och skulle fånga en boll. Då kom de
Jag tänkte att han viker undan, men det gjorde han inte. Så han sprang rakt in med så ena jägaraxeln ploppade ut och kom tillbaka. Och då blir man rätt skärrad efter det. Så sen när hörnan efter så är det ju bara att jag ska gå upp och ta den. Men så får jag känslan av att nu kommer säkert någon trycka mig i ryggen och jag hade ont i axeln. Och blev lite... lite passiv. Passiv. Och rädd och försökte skydda axlarna ungefär. Och tappa bollen. Sen låg den på mållinjen och därifrån så drog de in den. Och det betyder ju egentligen att vi behövde göra minst ett mål till för att klara avancemanget. Ja. Och det gjorde vi med Linus Folkessons avvägda lobb och Sebbes iskalla friläge. Ja. Ja. Historia. Och här har vi en annan person som man brukar se på Stafsinge IFs matcher. Jonas. Jonas Annevi. A.k.a. benbrytaren Annevi. Ja. Vad hade han? Han har någon berömd grej han brukar säga när han spelade fotboll. In i boxen. Ja. Det har man hört många gånger. Har något mer? När han står där nere och har bollen så vill han verkligen slå bollen på ytan, ja. Den berömda ytan. Det var oftast där, det var inte några femmeterspass där inte. Det var inget Barca-spel. Nej. Ska vi gå och kolla lite sen hur du bor här? Ja. Vad har vi här för något? Här har vi köket. Köket. Jag slår med mina målarsvanskar och ja. Lagar lite omelett. Och... är det ofta det brukar bli omelett? Rätt så ofta. Ja. Och ägg. Ägggröt. Ägggröt. Viktigt. Bor det någon mer än du här? Ja, Sandra. Som ni har på bilden här. Hon kanske kommer hit snart. Då kanske vi pratar engelska för hon kommer från... vad är det hon kommer från? Skåne. Skåne, ja. Då är det nästan engelska som gäller där, va? Ja. Det är inte mycket man förstår. Nej. Toaletten. Och kläder. Nu när vi inte bryter om i Stafsinge så får man ha allting hemma. Svettigt och äckligt. Så det, man har en förstående sambo som förstår. Och här har vi en väldigt bra sak. Som Magnus Eriksson. Inträdde när vi, och jag har inte gått ifrån den, alla andra har gått tillbaka till träningsväskan nästan. Men jag, det är ett vinnande koncept och det byter man inte på. Den åker med till jävla hemmamatcher och bortamatcher. Jajamän, den är med överallt, innebanden också. Jag har blivit fått smeknamnet kundvagnen där. Ja. Ja, sen så finns det inte så många mer rum att kolla på. Här inne kanske. Och tavlan som en polare har gjort när jag gjorde säsong, som han har tagit kort. En kall decembernatt när de la snö. Det ser ut som någon har målat, ha? Ja, men det är inte. Det är ett kort. Ja. Vad har du för mått på dina säng? På dina säng? Nej, på din säng, sa han. Vad har du för mått på dina säng? Lite för litet. Sandra! Ska vi göra som Boman, visa garderoben? Ja. Vi skulle inte visa Sandras, men då gör vi det, ja. Såklart. Boman, hon har haft sin... åh, här var det fint. Här har vi... vi brukar få sådana här ljusen och stämmer med strål. Ja, ska vi kolla lite i klinodlådan här som du har? Damma av den lite. Ja. Vad kan du ha här? Här har vi någonting som... ett SM-guld. Inte har någonting med fotboll. Nej. Är det... och ingen pimpeltävling heller. Nej, inte reklam för någon parfym heller. För han... vad var det här? Du cyklade? Ja. I... 6, 7 år. 8 år. Någonting. Sånt. Mountainbike? Ja. Ja. Här kan man plocka fram hur mycket som helst. Jajamän. Åsa-cupen 91. Gång. Gång, ja. Nej. I det här laget som du började karriären i. Ja, ska vi damma av den? Ja. Kan vi filma in farsan med världens mäktigaste mustasch. Och vem är det? Vad har vi?
Det är TV:n. Ja. Målsprutan. Målsprutan. Stod du, har du alltid stått i mål? Nej. Ja. Jo, när jag var liten stod jag mest i mål. Från första början? Ja. Sen har jag spelat lite ute. Jag har spelat AIK som toppforward, målsprutan. Och det finns båda, du och den andra målvakten har gjort A-lagsmatcher som utespelare och målvakt. Ni måste vara jätteduktiga, han mustaschkillen är med på kort igen. Det är Mourinho kallas han. Theo här igen. Vad mycket. Här känner jag igen. Här. Polisen kvar. Sånt här under detta. Är det, vilka av de här är det som spelar fotboll fortfarande? Vad har vi? Det är ju en som jag känner igen som inte är i samma ålder som du riktigt. Nej. Lill Jocke Andersson. Ja. Född 1984. Ja, vilka är det som spelar nu? Det är ju Jocke, T-Björn, jag. Där har vi en liten lintott. Ja. En kapten. Nej, för detta kapten. Ja. Den var han inte så stor och stöddig. Nej. Den har sparkats långt då? Det vet jag inte. Nej. Jag ska avslöja vem det är. Affe Andersson. Affe Andersson, ja. Ska jag gå till fruktkorgen? Ta en liten frukt. En liten frukt ska jag ha. Ska du ha något? Nej, ja, det är bra. Alltid velat bli polis, som farsan. Ja. Han har en karriär inom det. Ja. Men jag tror inte jag blir någon polis ändå. Alltså. Ja, vad tror du om säsongen som kommer nu här? Det blir nog jävligt bra, tror jag. Alla verkar vara jävligt laddade. Ja. Och ingen har legat på latsidan och ingen ligger på latsidan. Och alla är seriösa. Vad brukar vi göra på träningen? Hålla bollen inom laget. Som jag och Fidde brukar dominera faktiskt. Ja. Det är rätt konstigt att målvakterna dominerar det alltid. Men. Det grundar sig kanske lite på vad tror du vi kommer ha för... Hur kommer Staffsingen se ut i år? Vad kommer de ha för slags spel? Det är dumt att jämföra med Barca, men mycket... Hålla bollen inom laget och tålamod hoppas jag på i alla fall. Mm. Det kommer prägla Staffsingen 2012. Förhoppningsvis. Sen vet jag inte vad det är för lag vi möter heller. Så... Det är väl bara Winberg som vi har kvar i serien som vi har mött tidigare. Mm. Och Dalstorp då är kvar. Dalstorp. De blir nog ruskigt bra, tror jag. Mm. Ja, då får jag tacka för mig. Jajamän. Titeln här. Ja. Så ska jag åka tillbaka till Borgen. Till Borgen? Ja. Vi syns på det gröna betet. Det gör vi. Fredrik Nilsson hade väldigt fint hemma hos sig. Lite ledsen blir man att han inte hade några katter. Skönt att vi rätt ut den här missen i skottsfintmatchen. Kanske var det skönt för Fredrik att få prata av sig lite. Nästa månad är jag tillbaka och då i dubbel bemärkelse. Titta får ni se. Oh.